Dags att få fram den första straffduellen. Kim. Yes, spin the wheel. Niklas Winroth Melin. Jaha, spännande. Det är en liten lurig rackare som har tre straffar fram på sig. Han kommer nog ha lite olika varianter för sig, så att han tror jag mycket på. Mm. Och han hette från Sentinel och grejer. Exakt, ja, exakt. Bra kilo. Ja. Mm. Ska vi låta som den utmanare? Ligger. Här kan det komma ljusvintar, dragskott, slagskott, vad som helst. Så det är en sån joker i tävlingen, tror jag. Ja, nej, men det är sant. Det är vad som helst kan hända där. Så, men det är en spännande duell. Absolut. Helt klart.